2009 blir ett spännande år. Vi har många roliga projekt på gång. Regionens handel, ungdomar och miljö. Bland annat så har vi ungdomsprojekt i samarbete med Fryshuset. De ska få en ledarskapsutbildning ombord under ett av benen i Torchy Places. Vi faktiskt är en mobil plattform för de här budskapen, men också runt hela Östersjön. Som Södertälje kommun använder den här plattformen som båten innebär. Till att frakta någonting annat nu, till att frakta världen. Och i vinter så ska vi faktiskt iväg till klimatkonferensen i Köpenhamn. Att lyfta Östersjöfrågorna i det sammanhanget. Lite seminarieverksamhet på andra sidan Östersjön också. Så är det första gången en brigg är i Mälaren någonsin. Använda briggen för kundevenemang, så det gäller ju att behålla de kunder man har. Att stärka sitt varumärke genom att stödja den verksamheten. Och alla blir glada. Ja, 2009 blir ett spännande år, för nu ska briggen övergå från att vara ett vanligt fartyg till ett fartyg som ska bära värden. Och de värdena hoppas vi ska vara viktiga för Östersjöns framtida miljö. Så det känns väldigt spännande och utmanande, och vi har många roliga projekt på gång. Och i år har vi verkligen hunnit planera verksamheten. Vi har hunnit med att få bra detaljrika planer på de olika miljö- och ungdomsprojekten som vi ska genomföra i år. Från och med juni här och till och med december. Precis, för vi har tre fokus, och det är Östersjöns, regionens handel, ungdomar och miljö. Och de värdena kan man ju ofta kombinera med varann i projekt, och det är det vi känner att vi kan göra på många sätt nu. Bland annat så har vi ungdomsprojekt i samarbete med Fryshuset, där bästingarna ska få segla en lång och härlig tur under sommaren. Ja, de ska få en ledarskapsutbildning ombord på briggen under ett av benen i Torchy Places, för att då bli då deras framtida ledare. Så det är mycket spännande. Mm. Där vi är en del av programmet. Fryshuset gör mer än det vi gör ombord. Just det. Men det är ju det som är roligt med briggen också. Det är att den kan vara en sån visuell symbol som drar uppmärksamheten till annat viktigt. Det är de viktiga budskapen som vi vill föra fram. Och det är ju en väldig fördel. Dels också, tycker jag, kan man ju inte nog överskatta att vi faktiskt är en mobil plattform för de här budskapen. Det är inte många plattformar som är det. Många plattformar är bundna kanske till Stockholm, och då får man den här kritiken också att ja, men ni är ju bara Stockholmsfokuserade och så här. Men briggen är det inte så, utan briggen kan röra på sig både längs Sveriges kuster men också runt hela Östersjön. Och ett exempel här, det är ju nu i helgen som Södertälje kommun använder den här plattformen som båten innebär att presentera ett helt unikt projekt på söndag. Och kommunen då hjälper till naturligtvis och ser till att det kommer många besökare till deras stora tältstad, där vi då också presenterar våra miljöteknikföretag och vår agenda för ett rent Östersjö. Så ett exempel på samverkan mellan en kommun som förstod potentialen som briggen innebär. Och när jag säger briggen är det inte det bara fartyget, utan det är vår totala verksamhet med vår stora förening med 4000 medlemmar och vårt bolag med den verksamhet vi har där. Så det är mycket mer än bara fartyget, briggen till kronor. Sen har vi ju verksamhet här på land i kolskjulet. Och där vill vi också börja jobba mycket mer nu under 2009. Med konferenser och möten för att just lyfta de här frågorna som ligger oss varmt om hjärtat. Och där kommer det bli mycket på miljösidan under 2009. Där vi kommer börja med att titta lite grann på politik och nationalekonomi. Hur kan vi utforma svensk miljöpolitik framöver så att företagen får en chans att både utvecklas och bli styrkta i Sverige, men också ta sin del av ansvaret i miljöpolitiken. Och där hoppas vi kan vara en plattform framöver. Och för alla som inte vet så ligger Kastellholmen mitt i Stockholm. Det är de två inre öarna i Stockholms skärgård. Och det är bara ett par hundra meter från Grand Hotel. Så att det är centralt och bra för möten. Ja. Men jag skulle igen vilja säga det här. Hur roligt det är att få använda ett gammalt fraktfartyg till att frakta någonting annat nu. Till att frakta världen. Så det är ju en stor utmaning vi har i år, men jag tycker liksom vi har tagit oss an den med stor entusiasm, och det börjar se bra ut.
Nu ser ni här att killarna jobbar för fullt, för nu ska vi iväg med båten lite grann. Men i vinter så ska vi faktiskt iväg till klimatkonferensen i Köpenhamn. Och det känns väldigt roligt att få, dels att få inbjudan, men också att få möjligheten att lyfta Östersjöfrågorna i det sammanhanget. Där vi då förhoppningsvis ska få till en diskussion, men också få lov att bara symbolisera eller representera Sverige faktiskt, som Briggen kommer att göra under klimatkonferensen. Ett exempel på handel som är en av de tre fokusområden som Rebecka nämnde, så är att vi har tillsammans med Tillväxtverket fått en tilldelning tillsammans med Selavi att driva ett antal kraftverk för att hjälpa mindre företag, mindre än 300 anställda ska det vara, att jobba med deras tillväxtfrågor och vad är det som hindrar dem att växa. Och då har vi en inbjudning i Södertälje och en i Köping här när vi är i nästa vecka i Mälaren. Men det kommer vara så i förhoppningsvis nästan varje stad vi besöker på svenska sidan. Vi kommer kunna driva 4 sådana nätverk tillsammans med Selavi under vårt nätverk Företag under segel. Så det är ett exempel under handel. Just det. Och sen kommer vi även att ha lite seminarieverksamhet på andra sidan Östersjön också. Och där kommer vi även att ha med det här samarbetet med miljöorganisationer, men också med miljöteknikorganisationer, där vi ska prata om vad Sverige har att erbjuda och vilka behov som finns kanske på andra sidan Östersjön, och kan man skapa ett samarbete där för att tillsammans rädda Östersjön. Ja, vi kommer ju börja i år med att besöka Mälaren, och vad vi vet så är det första gången en brigg är i Mälaren någonsin. Så att det är väl ett av skälen varför vi får så mycket uppmärksamhet i Södertälje, Mariefred och Västerås och Köping som vi besöker under de här 12 eller 13 dagarna vi är iväg. Förutom då Mälarveckan så kommer vi efter det under 2 veckor befinna oss i Stockholms skärgård upp till Furusund för att låta våra partnerföretag använda briggen för kundevenemang. För maj och juni är ju högsäsong egentligen för kundevenemang. För att förstärka sina relationer, speciellt i dessa tuffa tider, så gäller det att behålla de kunder man har. Och då gäller det att förstärka och förbättra de relationer man har. Det är ju en lågkultur också kan ta marknadsandelar, och de progressiva och trygga och starka företagen tar tillfället akt att göra det. Och det tycker vi är glädjande. Sen har vi ju Volvo Ocean Race, väl årets stora händelse i norra Europa. Man räknar med ungefär 1,5 miljon besökare här i Stockholm under de 10 dagarna, veckan innan och veckan efter midsommar, helgen. Och då passar ju självklart massor med företag på att använda briggen för plattform för de här mötena. Det är det som är så roligt, att det finns en möjlighet att kombinera intressen här. Vårt hjärta klappar ju för att Östersjöregionen ska utvecklas och Östersjöns ungdomar ska känna en samhörighet och att vi ska kunna göra någonting för miljön här. Men då finns det samtidigt en möjlighet för företag att visa, att stärka sitt varumärke genom att stödja den verksamheten. Och alla blir glada. Så det känns ju som en väldigt positiv och rolig verksamhet också i, som du säger, lågkonjunkturen nu. Att det finns ju ändå möjligheter här att göra någonting bra. Så om något företag eller någon privatperson vill använda briggen, så är det bara att gå in på vår hemsida briggen3kronor.se och klicka fram till att boka online de seglar man vill vara med på.